God morgon. Idag är det torsdag. Jag vaknade för en timme sen. Jag har bara legat och kollat på YouTube och nu ligger jag och kollar på The Bachelor. Svenska faktiskt. Men jag tänkte gå upp nu, ta lite frukost. Och så. Jag hade inget planerat idag, men jag har tagit ett extra pass på mitt jobb. För jag har inte jobbat så mycket den här månaden eller nu liksom på höstlovet. Och jag känner att när jag är ledig så kan jag jobba och de behövde hjälp. Nu på eftermiddagen så jag tänkte åka och jobba då. Annars idag tror jag inte det händer så mycket faktiskt. Ja, men vi går och käkar lite frukost nu. Jag vill. So, now I'm made up. Nu har jag sminkat mig, fixat mig i ordning. För jag så går och hämtar ett paket till mamma nere på stan och tänkte att då tar en liten promenad medans. So I have my träningskläder på. Så vi drar väl helt enkelt. Vi ska se. Läppsyl behöver jag inte med mig. Ska ha börs och nycklar. Så, ja, vi drar. Så, nu har jag kommit hem och hämtat mammas lilla, men mammas paket. Nu ska jag laga lite lunch. Klockan är 14:15 så det blir inte riktigt lunchtid, men jag måste i alla fall äta någonting när jag åker och jobba, för jag slutar klockan 7 ikväll. Så jag hinner inte äta någon middag. Så jag tänkte laga lite bacon omelett och göra lite jag ska skära lite honungsmelon till, så det tror jag blir väldigt gott. Men jag ska gå och byta om först för att jag kan inte sticka mat i den här, för den här vill inte jag förstöra. Så ja, men vi ses. Nom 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 nom. Nu ska jag gå och jobba, klockan är 4, jag börjar om en halvtimme. Oj, gud, så jag ska åka och jobba nu. Jag sätter upp mitt hår för jag orkar aldrig göra det där. Så, yes, men vi ses om 3 timmar typ. Sådär, nu är jag hemma igen efter jobbet. Klockan är 8:45, jag fick jobba över en timme och det gör mig ingenting. Det var väldigt roligt. Jag håller på att laga lite middag. Det blir lite toast. Och vad fina. Lite toast och oboj-glas. Och sen tar jag en efterrätt av mina älskade chokladrutor. Men ja, nu ska jag avnjuta lite god mat.